Hej, Katarina heter jag och jag jobbar på SLU-biblioteket. Jag ska kort visa hur du kan hitta litteratur inom ett ämne i bibliotekets söktjänst Primo. Malörtsambrosia är en växt som kan ge starka reaktioner hos pollenallergiker. Jag vill veta mer om det och vill därför hitta material som handlar om malörtsambrosia och allergi. Jag kan testa att göra en sökning på orden malörtsambrosia och allergi, men för att få fler träffar är det också bra att prova fler sökord och att använda engelska termer. Och när det gäller växter och djur är det även bra att söka på det latinska namnet. Jag tycker att Wikipedia kan vara ett bra ställe att få tips på sökord. Vet jag till exempel inte vad malörtsambrosia heter på latin eller engelska så kan jag se det här. Här ser jag till exempel det latinska namnet. Och sen kan jag gå till den engelska varianten av sidan. Och där ser vi att det engelska namnet verkar vara olika varianter av ragweed. Du hittar sökrutan till Primo på bibliotekets webb. Jag testar att söka på ambrosia, artemisifolia och allerg. Och runt fraser är det ett tips att sätta citattecken för att få träffar där orden kommer i exakt den ordning som du skrivit. Och asterixen här som jag satt efter allerg, den kan vara en eller flera bokstäver, vilka som helst. Och innebär att jag söker på olika böjningsformer av ordet på en gång. Till exempel allergi och allergisk, men också det engelska ordet som allergic, till exempel. Här har vi sedan vår träfflista. Det är ganska många träffar. Men i höga marginaler är det möjligt att avgränsa sökningen lite. Är du till exempel bara intresserad av det nyaste materialet kan du ändra år här. Och det går att ändra språk, avgränsa på ämne. Och jag är till exempel bara intresserad av vetenskapligt material, så jag kryssar i det. Är det en artikel som finns i fulltext, som den här till exempel, så kan du se det genom att det finns just en fulltextlänk. Och klickar du vidare på den här tillgängliga online-länken så kommer du fram till artikeln och kan läsa den direkt. Nu gjorde jag ju bara en ganska enkel sökning. Naturligtvis kan du, om du vill, gå vidare och göra om din sökning och testa fler sökord och kombinera på olika sätt. Jag är även ute efter en bok skriven på svenska som handlar om att skriva vetenskapligt, så jag gör en enkel sökning här med sätter stjärna bakom skriv och stjärna bakom vetenskaplig, just för att få bredda sökning och få fler böjningar av orden. Ska vi se om vi får några träffar. Och här kan vi sedan i resultatlistan avgränsa på böcker den här gången. Det verkar finnas flera stycken, vad bra! Lycka till med dina egna sökningar och välkommen att kontakta biblioteket om du har frågor. Hej då!